Ja, men hallå där och varmt välkommen till Geek Ninjas. Det är jag som är Östfors och här, ja men det är Dayscan. Och om ni ser här så har vi då Marion Forks uppladdat och klart. Jag har tröttnat ganska ordentligt på att inte ha koll på vart det här sista nästet är någonstans. Så jag tänkte att nu kör vi ett avsnitt när jag åker och bara letar näst helt enkelt. Det är dagens quest med det här avsnittet helt enkelt. Det är att bli kvitt med det där jäkla nästet helt enkelt. Vi passar på nu med sitt dagtid dessutom. Jag tänkte att jag skulle ta och göra klart alla sina små sidoquests som infesteringsnäst och alla de här små lägren med folk som håller på med Reapers och allt vad det är och vad de heter. Alltså de som håller på och terroriserar området helt enkelt. Med att sätta upp diverse vajrar och våldta av folk och mörda och sådär. Shit, what the hell happened here? That might be worth having a look around. Ja, det här hade jag tagit all. Det var inte meningen att marka upp den. Men. Där hade vi varit. En, två, tre. Ja, det är huset efter kyl. Let's burn it up.
Mina damer och herrar, vi har hittat det efterlängtade nästet. Shit, om fritt vad jag har letat efter här. Då kommer vi kasta en molotov. Det är en rörbomb. Nu! Äntligen. Så, äntligen. Deacon St. John, this is Ada Tucker. Alki wanted me to tell you that the camp is thankful for all the runs you've been doing. We need all the help we can get. Så. Var det klart? Så grej jag tänkte var ju som sagt att ja och fick kapp med de här lägren. Har du åker till ett. That's it. Är kartan där. Ja, klipper vi stoppskylten. Take a closer look.
Let's see. What's going on here? Gotcha. De två prickarna sa mig inte så mycket. Okej, let's take a look around. No, it's back that way. Det är jäkla djup. Which way? Still got this. This is it. Tanken är fram till året.
huh? Tired of killing folks on the road? Nu försvann ni spår. Så frågan var ju vad jag spårade för någonting. Och intressant är att man kände att när man tittade runt så fick man vibrationsfeedback i kontrollen. Och det var det som gjorde att jag stod stilla och liksom bara tittade ut. Här har jag varit, tror jag. Bunkern är då. Take this. Should do the trick. Men här har ju varit ju.
Klart att det finns en hel armé utav zombies. Gör som så att vi snabbfärdar oss till Copelands läger. Under tiden vi gör det så säger jag tack så hjärtligt för att ni har varit med och tittat. Glöm inte att prenumerera, kommentera och tumma upp ifall. Ses vi snart igen. Ta hand om varandra. Puss och kram. Hejdå.